it could be useful. Big Bolette. Jag ska ha det. Jo, du trycker på det, sen låter du ladda och sen kommer du in. Nej, mitt skärm. Fan. Vart var man 999? 96? Varför har jag 9997 shield för och samma sak? Head for open water. Sails now. Bella, leva. Vem är Bella? Jag är part leader, Bella. Han är Sebastian. Ja. Vem är Bella? Jag kommer start. Bella, ge mig part leader. Vem är Bella? En lite femårig tjej. Bella, ge mig part leader. Du gav ju den till Felicia. Varför jag sa att du skulle göra den till mig, inte till Felicia. Du jobbar för Felicia. Ge mig kronor lös. Asså! Bella, tryck den på mig nu. Tryck rätt det. Vadå? Tönt idiot. Okej. Thank you.
Du sa precis att jag skulle trycka på rätt i Bella. Help jag vet! Tjena Fenix! Jag vill inte att du följer han. Och han är farlig för dig. Och säger hon det högt också. Och fräscht. Som att jag går så, nej jag ska gå och bajsa, jag ska gå och kissa, jag ska göra saker nummer 2 och 3. Det är roligt dumma ändå. Ja. Vadå? Kom där. Kom in bara på Saga. Kom hit bara. Men han kommer in sen, sa han. Sluta döda varandra. Mamma, sluta! Du dödar inte mig, mamma. Men kan ni sluta då, Mohammed? Jävla tunt. Snälla Mohammed, sluta döda mig. Hej, min snuttefilt. Bara skoja lite. Kom nu så kör vi. Men kan ni sluta då? Kan ni sluta då, Mohammed? Kom nu, Bella. Fuck. Hallå, vänta på mig där, vänta på mig. Sluta tåda, mamma. Kom nu, kom in. Varför då? Kom vi, okej då, vi kör. Kom nu, nu kör vi. Kom vi kör. Kom nu.
Men sluta de här med dig. Varför är det inte rolig när du håller på? Kan vi köra eller? Okej, då kör jag själv då om inte ni vill köra med mig. Svälj. Kom nu. Kom nu mamma, så kör vi lite. Mohammed, på riktigt. Varför ska du förstöra hela tiden, Mohammed? Vet du varför inte jag vill spela med dig? För du bara förstör för mig hela tiden. Men Mohammed, sluta. Jag vill inte vara din kompis som du ska hålla på. På riktigt. Felicia is there. Kom nu Bella. Men sluta. Mohammed, döda Felicia. Döda Felicia. Döda Felicia. Nej, döda Felicia. Mohammed, vem tycker du mest? Inte mig, inte mig. Vi är kompisar. Du är med mig, va? Ni kom där med mig. Bra. Döda henne, döda henne, döda henne igen. Döda, döda. Can you know? Dab, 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 dab. Nej, han har inte skönt det då, där är. Man dör inte sina bästa kompisar tyvärr, Felicia. Vad sa du? Aj, aj. SSS Creed. Tack. Jag vill se hur jag bäste fan. Svälj, svälj, svälj. Ge mig vapnet. Har du vapnet? Jag är för ung. Tack för tomhet. Kom nu, nu kör vi. Felicia, kom nu. Mamma kommer inte döda dig mer. Hallå, jag vill köra med dig. Han kommer inte döda dig mer. Han kommer inte döda dig. Nej. Döda Bella. Nej, döda inte henne. Döda inte henne. Han skojar bara. Sätt dig så. Sätt dig så för Bella. Sätt dig så.